Du vet att det faktiskt inte är så illa. Det är faktiskt ganska avkopplande nu när jag nämner det. Att vara mitt vakt är kanske inte så illa trots allt. Det är något på raden. Det här är befälhavare Helen. Det är något stort som rör sig på raden. Hallå?